Sluta tjata på mig. Det finns inget hopp. Men du kan ju ringa till tre vänner för bara 33 öre. Tre vänner säger du. Vad ska jag få tag på dem? Inte vet jag. Det spelar ingen roll för mig ju. Jag har ju bara två vänner. Men den tredje är ju jag. Du glömmer mig. Jag såg henne. Fast jag tänkte inte på det.